Vad har alla gemensamt som har funnit Herren Jesus, som har en personlig relation med honom? Jo, man hör ifrån honom. För han säger i Johannes 10:27, mina får lyssna till min röst och jag känner dem och de följer mig. Vissa har gåvan att få drömmar och visioner, men alla har inte den gåvan. Men vad alla har gemensamt i alla fall, alla kristna, är att man hör ifrån den helige ande som talar in i hjärtat och själen på oss. Vad vi ska göra, vad vi ska tänka på, påminner oss och vägleder oss i all sanning. Men det står även i Johannes 18:37. Jag kommer snart till saken, men jag läser hela sammanhanget. Det står, Pilatus sa det, du är alltså en konung. Jesus svarade, du säger själv att jag är en konung. Ja, för att vittna om sanningen är jag född och därför har jag kommit till världen. Lyssna nu. Var och en som är av sanningen lyssnar till min röst. Så var och en som är av sanningen lyssnar till Jesus röst. Och han säger det, mina får lyssnar till min röst och jag känner dem och de följer mig. Och här sa han alltså, var och en som är av sanningen lyssnar till min röst. Så man kommer höra Jesus röst och lära känna den om man följer och lyder och dyrkar Jesus. Och inte är en ljummen kristen, för då kommer man inte höra från Jesus. Då kommer Satan ta över en och lura en. Utan man måste ha en personlig bra relation med Jesus och göra allt han säger att man måste göra till 100%. Och då kommer man höra från honom. Tänk på det. Ha det bra. Hej.